själv eller ska du ha? Välkommen i klubben. Hur svårt kan det vara? Teknikstens. Härligt Uffe, grattis! Tack! Ja. Ska vi släppa tillbaka då? Ja. Ja. Härligt! Bon levererar, som alltid. Vi körde lite grann mitt stuk där, Lasse. Ja. Vinklar den mer? Men jag kan inte tappa. Om du ska... Var? Det är en hona där. Bra. Nej, men igen då. Jajamän. 78 var det va? Japp. Tackar. Största hittills i ån. Fettfena. Här då. Grattis Lasse. Största öre någonsin. Lasse, hur svårt kan det vara? Ja. Härligt. Ja! Juhu! En fluga. Vänta. Jag har lite riktiga bilder så här. Han var ju jävligt fin i fjällen. Han är klipp. Vill du ska vi låta en god? Ja, matfisk, du får hämta ett kalibri. Vi plåtar inte den alls. Det är så kallt i vattnet. Tackar! Vilken sötig båt!